Eldstubbe. Eller stockfackla, Swedish torch, Swedish candle, ja, kärt man har många namn som man brukar säga. Det går alltså till så att man använder en sån här fin stubbbit. Och så gröper man ur den, kan man göra på olika sätt. Och så gör man en eld inuti den här stubben som man sen kan använda som, ja, man kan laga mat på den eller ha som värmekälla eller bara för mysfaktor. Jag ska laga mat på min. Det finns lite olika sätt att göra de här på. Jag tänker göra det för hand. Annars så kan man använda motorsåg. Då blir det lite annorlunda brinntid och förmåga. Eller så kan man borra. Då brinner den väldigt mycket längre men också väldigt mycket svagare. Men jag tänker göra yxvarianten. Så det vi behöver förutom den här stubbiten då, det är en yxa. En såg. En kniv kan vara bra att ha, inte jättenödvändigt, inte går utan kniven, men kniv är alltid bra. Ståltråd eller snöre. Och sen en bit att slå med, helt enkelt. Så är det med det. Så att, ja, vi kör väl igång. Så, det första vi ska göra det är att dela den här biten i fyra delar. Och för att få ett så fint snitt som möjligt så tänker jag sätta yxan här. Och så tänker jag banka. Istället för att hugga. För hugger du bara så är det lätt att det blir snett. Så att vi kör där. Oj. Ja, jajamän. Så, då har vi två bitar. Nu ska vi dela de här. En gång till. Ställer vi den där så att vi kommer ihåg vilken bit som ska sitta ihop med vilken bit. För det är väldigt viktigt. Bra. Så. Då har vi dem där. Så här. Har vi fyra bitar. Och nu är det dags för oss att göra hålet. Och det vi behöver göra det är att ta bort en del av mitten här för att göra ett hål. Men vi kan ju inte göra hålet hela vägen ner, då hamnar ju elden på marken. Så det vi måste göra det är att göra en liten hylla här på alla bitar. Och då använder vi sågen. Så att jag börjar med att lägga ut dem här så jag vet ordningen på dem. Gör vi så. Så tar vi sågen. Ja, så kan vi börja längst bort då. Och då är det egentligen bara att mäta här nu. Vi bestämmer att hyllan ska vara där. Och så kan vi göra ett streck på varje här så att vi ser vart den ska vara. Och sen så ska vi såga ett jack ner här då. Vi har sågat alla våra jack. Då ska vi hugga bort dem. Fick vi en liten fin hylla. Och den här biten som blev över ska vi spara. Så, då har vi alla våra bitar. Vi ska göra ett lufthål, då bestämmer jag att vi gör det på de här två.
börjar bli varmt nu. Sen tar vi ståltråden. Och så ska vi binda ihop de här så hårt vi kan. Botten. Så har vi vårt hål här där elden ska brinna. Så har vi vårt lufthål. Det finns en sak kvar att göra. Och det är att göra tändmaterial. Och det gör vi såklart av bitarna som vi har över. Det vi... Ja, så det ska vi fixa. Får vi ner det? Men tjena! Jag har besök. Såg inte vad det var för fåglar. Såg ni vad det var för fåglar? Nej. Oj, men gud! Vad nära de flyger. Jag kan ju egentligen lämna den här. Och så kan jag ju ta med mig den vilken dag som helst framöver. Jag behöver ju inte använda den en gång. Vilket är jäkligt käckt. Det gjorde jag sist, jag gjorde en sån här. Då stod den väl i 3-4 dagar innan jag begav mig ut för att göra middag. Men idag ska jag använda den med en gång. Så att jag ska packa ihop min ryggsäck med lite käk och grejer. Och så tänkte jag att vi går ner... med utsikt över älven och så gör vi lite käk där, helt enkelt. Ja, så vi packar. Här jag sitter är inte älv. Då ska vi se. Då ska vi tända det här då. Blåste så mycket. Ja, det ryker i alla fall. Ska vi se. Oj, lägger vi den där. Aj, det är varmt. Det här är ju en riktigt bra fördel, det är ju att du kan ställa den här på snö. Alltså menar, det är väldigt djup snö här.
Och om du ska göra en eld uppe på snön så behöver du väldigt, väldigt mycket ved. För att du måste ju bygga liksom en bottenplatta och sen göra en bra eld ovanpå. Och sen så någon gång så kommer ju bottenplattan ta eld och så kommer det gå igenom. Det är klart den här till slut kommer att gå igenom också, men just nu så brinner det ju inuti den här. Och det kommer brinna så ett tag, så att... Mm. Tacos, eld som brinner, kaffet på gång, solen skiner, jag sitter här, det är lugnt och skönt, ingen annan här. Ja, vilken lördag. Elden brinner på. Den har väl brunnit ändå någon halvtimme nu. Det som är så bra är att det blir en sån jämn och bra eld, vilket, och den är så här lagom varm för att laga mat på. Lagom stort hål liksom. Det blir inte för varmt och inte för lite värme heller. Skitbra. Gör vi kaffe medan vi äter. Kokkaffe. Jag mäter aldrig hur mycket kaffe det ska vara. Jag går på känsla. Jag gillar att koka kaffet 3 gånger. Jag kokar det upp och så tar vi tillbaka av den. Så att vi sjunker undan. Och sen sista gång. För det står till sig lite. Då gör vi en till wrap så länge. En till taco, det beror på hur man vill se det. När blir det en taco och när är det en wrap? Det är frågan. Jag har köttfärs och jag har tacobröd. Gurka och sallad har jag i också. Och kol. Men sen har jag majonnäs, jag har ingen tacosås. Nu ska vi inte värma dem mer, så nu kan jag putta ner de här pinnarna. Så. Mm. Nu börjar den falla sönder. Det är klart att när den väl börjar falla sönder och man är på snö, ja, då börjar den faktiskt sjunka. Jag har ju lagat klart min mat och mitt kaffe för länge sedan, så att det gör inte så mycket. Och nu utstrålar den väldigt mycket värme för att nu börjar det ju öppna upp sig på sidorna. Och då kommer ju värmen ut där också. Så att det är en riktigt bra värmekälla också. Ja, jag tycker det är kul. Kul grej. Och det, den är ju underhållsfri. Alltså jag har inte behövt göra i princip någonting med den sedan jag startade den. Behöver inte hålla på och mixtra och flytta trän och lägga på nytt och splinta och hålla på liksom. Utan den, när den väl brinner så brinner den. Tills den är slut liksom. Och ja,
45 minuter har det gått nu sen jag startade den. Gjort någonting. Ja, vi dricker kaffe då. Åh, oh, det var varmt, men det var jäkligt gott.